Hej och välkomna till Sundhult. Idag är det dan före dan och som ni ser så har vi lite snö här igen. Försvann väl i någon vecka kanske. Och då hade vi istället riktigt grönt här. Faktum är att det är lite grönare om jag vänder på mig. Att det är lite grönare i alla fall här på denna vallen, det är för att tjurarna har gått här i ett par dagar och ätit gräs. För ett par dagar sedan så släppte Christian in dem här. Så vi kan väl ta och titta på det helt enkelt. Kom då. Så ja, kom du Spock. Kom då. Kom du här då. Kom då. Är det öppet här nu? Kom då Spock. Ja, kom du då. Varsågod Spock. Och ni andra också. Kom då. Här finns det grönt bete. Kom då. Kom då. Ja, kom Harry. Kom då. Här finns det godis. Så här kan det se ut i slutet av december. Våra tjurar får lite grönt bete att äta. Bara några dagar innan julafton 2023. Det gillar Harry. Genom att spara en del återväxt och hagar från när vi skördade i september så har vi faktiskt haft bete till de här tjurarna hela hösten och nu början på vintern. Så vi har inte behövt utfodra dem någonting än så länge. Traktorn som hörs lite på avstånd, den kommer med en leverans av tjurkalvar som är avvanda. Så nu ska det bli lite fler här i hag. Thank you.
Nej. Obama, du får stanna här inne. Vad har du egentligen pysslat med, Harry? Ja, alldeles lerig. Stängas lite någonstans. Ja. Ja, kom igen. Titta på er. Sista. Ja. Är det Björn Skifs kanske? Eller var det Björn Skifs som var lite rädd? Jag kommer inte riktigt ihåg. Danny kan väl inte vara svart? Tänk på hur Danny ser ut. Danny är ju blond. Det är ju Danny som ser då. Ja, det kan det vara. Ja, det är lite lustigt det där med djur som aldrig någonsin har varit i en vagn. Jag har ju heller aldrig blivit rädda för den saken. Nej. Jag kom ni ut. Det tog inte lång tid innan det blev lugnt. Såna här småttingar, de ses ju inte som något hot på något sätt av de stora. Så det blir inte några större uppgörelser. Det är mest småkalvarna som bråkar med varandra och de har ju gått tillsammans en stund nu. De är avvanda vid 7 månaders ålder och det är för att regelverket säger att kvigor som är över 5 månader får inte gå med tjurar som är över 7 månader. 5 månader, det tycker vi är för tidigt att avvänja och vi vill inte hålla på och dela upp och ha flera olika flockar när vi inte behöver. Så då har vi helt enkelt avvant tjurkalvarna vid 7 månader. Och låtit kvigkalvarna gå kvar än så länge. Sen har vi tjurkalvarna, eller när vi avvänjer så har vi kalvarna en stund inne i laggård. Så att de
inte riskerar att börja irra iväg och springa efter valparna när de kommer ut. De flesta gör ju inte det ändå, men några enstaka har vi haft problem med. Och det är så onödigt att ha kalvar springande i bygden. På det här viset så får vi en chans att umgås med dem lite närmare inomhus innan de får komma ut igenom. Vi ser en liten samling av våra olika generationer. Vi har Obi-Wan från Star Wars till höger. Och sen har vi Harry Potter. Och bakom honom så har vi Obama. Och så har vi Captain Kirk från Star Trek. Och sen här kan detta vara som kommer. Det är ju någon från våran mellogeneration. Småkalvarna, de flockas här jämte Kirk. Det är inte Kirk som är pappa till de här. För nu i somras var första året som vi använde Kirk som avelsdjur. Så nästa år, som ju faktiskt är om bara någon vecka, då nästa år kommer då Kirks första barn att födas. Men de tycker väldigt mycket om Kirk. Och Kirk verkar inte ha något emot att de här småttingarna umgås med honom. Nu tror jag att jag tar och lämnar tjurarna här på Mösaker. Och så här dagen för dagen så önskar jag er alla en god jul.